Välkomna. Ja, Ryssarna har intagit den strategiskt viktiga staden Cherson. Flera explosioner i Kiev har man hört i natt. Och så kommer det rapporter om ryska stridsfartyg som är på väg mot miljonstaden Odessa för attack idag. Vi ska prata mer om det, och också om flyktingar som är på väg. Man tror en miljon flyktingar som är på väg. Men Välkommen hit först, Malcolm Dixelius. Tack. Om vi tittar på den här kartan först så ser man ju att det här är strategiska områden. De röda har man intagit redan, ryssarna. Och de andra flyttar man fram sina positioner i. Kan man säga så? Ja. och Det är särskilt det här södra området vi ska titta på, mellan Donetsk och Krim för Det är ett strategiskt område som Ryssland så att säga, både ideologiskt och strategiskt har velat ta. Mm. Det är fler rysktalande där. Det är rysktalande till exempel, i Odessa, ganska många. Och, och Det är, liksom, är ju ett av motiven bakom hela den här aktionen. Och Man ser också att eh, Kiev ligger ju väldigt intryckt där. Och Det kommer både norrifrån och österifrån. Kiev står inför en omringning och kanske en sorts belägring, för det kommer att vara väldigt svårt att inta Kiev med tanke på, på hur stort motståndet är. Men, men då har vi ju exempel från tidigare hur, hur den ryska militären har betett sig. Då handlar det om att mala ner motstånd. Och stora och det kanske är det vi ser nu. Du ska få berätta sen, för du har också vänner och en vän som du har ständigt kontakt med, som befinner sig inne i Kiev. Men jag tänkte vi ska titta på en annan karta, för nu flyr människor för sina liv. Det här är från igår kväll. Siffran har nu, enligt UNHCR, ökat till en miljon. Och Då kan man se att De flesta flyr till grannländerna Polen, Ungern... Man ser också Moldavien, som människor kanske mer passerar och också Slovakien. Vi ska nu se om vi kan få kontakt med Anders Ygeman migrationsminister som befinner sig i Bryssel. För det idag så ska det vara ett möte om just flyktingarnas situation och vilka länder som ska ta emot och hur mycket. Välkommen! till programmet. Tack så mycket, Maro. Det är ett historiskt beslut idag. Vad kommer hända? Ja, det är en historisk solidaritetshandling. Vi aktiverar ett beslut som, en, en mekanism som, som beslutades om för, för över 20 år sedan- men som aldrig tidigare använts, och som gör det möjligt att Den som flyr från krigets Ukraina kan söka en fristad i Europa utan att landet behöver pröva den. den, den en, en enskildes asylskäl. Och då har man då sagt att det är under en viss period, ett visst antal år. Eller vad kommer man att föreslå? Ja, det är sex månader med automatisk förlängning upp till ett år och sen kan det förlängas upp till tre år. Nu, är det nu en solidarisk samling man ser? För jag tänker, tidigare har det varit så att vissa länder, bland annat Sverige, har tagit proportionellt många flyktingar och andra inte alls. Vad ser du för skillnad nu? Vi ser ju en helt annan inställning i alla fall från länderna. och De länderna som har varit mest kritiska till en omfördelning tidigare är också de länderna som lätt som ni såg också också bilden i studion, också har det, det största flyktingantalet från Ukraina. Du vad, vad kommer mer att ske idag för att Det handlar ju också om att se till att de här människorna får säkerhet att de så småningom får ett arbete, att de kan börja leva ett normalt liv. Ja, förhoppningsvis så ska de kunna återvända till Ukraina och att, att Putin har, har, och Ryssland har dragit ur Ukraina. Men vi kommer bland annat att prata om hur vi ska stödja de här länderna som nu tar emot väldigt många flyktingar. Moldavien, Polen, Rumänien, Ungern för att se till att, att de också har kapacitet att ta emot människor på ett, ett värdigt sätt. Kommer det fattas beslut redan idag om detta? Ja, idag eller i morgon. Det, det, det är lite komplicerat där som beslutet fattas i två delar. Det är formellt sett kommissionen som fattar beslutet men rådet måste eh, godkänna det också. Så det är därför, men troligtvis så kommer det, det formellt sett att ha det här beslutet idag. För Nu är det snabbspår som gäller för att hjälpa de här människorna i nöd. låter det så? Ja, Exakt så. Vi måste se till att Europa står upp för Ukraina och att de människor som flyr undan krigets fasor också kan få en fristad från kriget. Mm. Och du befinner dig i Bryssel. Och när börjar samtalen kring det här? För Då kommer du samlas med kollegor inom EU. Ja, det börjar klockan elva, om, om mindre än en timme. Mm. Då väntar vi på ett resultat som du hoppas och många hoppas ska komma redan idag. Tack så mycket för att du var med. Anders Ygeman. Tack så mycket. Ja, det är ju bråttom, därför de här människorna flyr. ju. Det är en miljon, enligt UNHCR. Och, eh, om vi tittar igen på den här kartan, hur, den andra kartan här med människor på flykt så sa du att vissa länder, vi kan ta Moldavien till exempel där det ändå är nästan 80 000, och kanske mer nu när den här siffran uppdateras... Där tror du att människor känner sig inte lika trygga? i öklanderna? Nej, det, är ju så att vi ser, det syns inte så tydligt på den här kartan men, men den östra delen av Moldavien är ju eh, är också en republik stödd av Ryssland, den så kallade Transnistrien. Så att, är det eh, den gråa delen där som man ser? Eh, ja, det är, det är L och D i Moldavien. Okay, om du tycker... Ja, om jag ska okay. uttrycka men mig där, så. Men då där. blir det nästan transitland. på något ja, sätt. Ja, precis. Så, så att... jag tror att, att, Två saker kan hända. Alltså, skulle Ryssland besegra och upprätta en, en Eh, lydregim i Ukraina, då är också Moldavien i fara som land. Mm. Det kan mycket väl hända att man då och, försöker ta också Moldavien. Och vad finns det för motstånd där? Vi har ju enormt motstånd. sett jag, ett Jag, enormt in, folkligt motstånd. jag tror inte, inte samma starka motstånd. Det, det är ett litet eh, land med en, med en obetydlig armé. Det skulle vara mm. ganska lätt. Och Ryssland har som sagt var halva landet i sin hand redan. Så det kommer, det, jag tror att Moldavien för de flesta flyktingarna kommer att vara ett transitland. Och då är det Rumänien som kommer att få mycket flyktingar med tanke på det vi sa i inledningen här, att nu går det bra för den ryska sidan på den här södra fronten. De har gjort framryckningar, folk kommer att fly därifrån. Du och Polen ser ut som det största mottagarlandet. Ja. Kommer människor känna sig trygga där? Där har de också närhet geografiskt på ett annat sätt. Alla de här länderna, utom Moldavien, då, är ju NATO-länder. Mm. Och Jag tror att eh, Putin... Putin är ju fixerad vid de här länderna som han nu ska erövra men han har också en djup rädsla för att gå in i ett NATO-land. Mm. Och, och Det tror jag inte han kommer att göra. Mm. Utan Så länge Nato stannar i sina egna länder... Eh, han, han är, oerhört upprörd över det stöd som de ger Ukraina, mm. men det är en annan sak. Jag tror inte att han kommer att gå Och till De annat. hot, eller förtäckta hot eller direkta hot, som man har hört i Putins tal... Och tänker om det, ja, det... Där har han ju verkligen hotat Nato. Kommer ni närmare då, vi, då kommer det hända. Det, det finns andra sorters. Jag tror att det, vi, vi talar då mer om hybridhot. Kanske, möjligen, försök att, att uh, uh, störa de kolonner med materiel som skickas in i Ukraina, till exempel. Men att göra det på i ett NATO-land, det vet han det skulle utlösa en motreaktion som Ryssland inte är beredd på. Det går illa nog. En del av det som Putin har planerat att göra går ju mycket sämre Och än mycket han trodde. Det går tvärt emot vad han hade tänkt. Nu Absolut. sluter sig väst samman på ett sätt som vi knappt har sett ja. sen andra nej, världskriget. Nej, det, det, är ju, det är ju den jättestora paradoxen i det här, att sen... 2014, annekteringen av Krim och, och det som har för gått till det här området som vi brukar kalla för och de här utbrytarområdena, så har han ju bidragit till att fler vill vara med i Nato och att eh, Nato har stärkts och enigheten har stärkts. Vi har nu en president i USA som är mer intresserad av Europa än, än Trump var. Mm. Det dröjde ju innan USA agerade i kriget i det forna Jugoslavien. Men till slut så gjorde de ju det. Mm. Vad tror du kommer hända här? Vågar du säga om det? Ja, men jag tror att man reagerar inom ramen för Nato så reagerar man så långt man har gjort. Men vi ska komma ihåg det här med, som hände i Kosovo och kriget i, i, på Balkan. Det sitter djupt i ryssarnas eh, minne. Ryssland uppfattade det som en förnedring av Ryssland och en omotiverad bombning av Serbien. Mm. Och Det är en del av det narrativ, som man säger, den berättelse som driver Putin och den ryska ledningen. Det vill säga det får inte upprepas? Det får inte upprepas, sett med deras ögon. De, de anser att Nato gick alldeles på tok för långt och Nato konsulterade inte Ryssland som de borde ha gjort. Mm. och, och det, var, det var då ett sätt att förminska Ryssland som, som man inte vill uppleva igen. Malcolm, du har ju många vänner, både i Ukraina och Ryssland. Sen ditt arbete där. Du har bott där, du har jobbat och filmat där. Du har en vän bland annat som du har ständig kontakt med, senast igår- som befinner sig inne i Kiev. Man kan säga att Det är min äldsta vän. En, mm. Vi har känt varann sedan 80-talet. Uh, han är av den sorten, han kommer inte att lämna själv. Han är visserligen över 60 så att han, han uh, skulle kunna lämna, men, men uh, han gör inte det. och han... Uh, Uh, har delar av sin familj en liten bit utanför Kiev, men han själv stannar. Därin. Han har flyttat dem? eller de har flyttat sig? Ja, de har, de har flyttat sig. Det är en fördel med Ukraina, kan man säga. att Det är ett land, det är ett, det är ett, ett land som är otroligt utspridd befolkning eftersom det är ett jordbruksland. Mm. Så det finns ju liksom stugor och byar och sånt där man har släktingar. De som inte flyr... Nu talar vi om de som flyr, men det är fortfarande bara en miljon av 44 miljoner. Så att Majoriteten av ukrainarna kommer att vara kvar, mm. men de kommer att ta sin tillflykt till platser där, där de räknar med att det kommer att vara minimala strider. Bara kort, Vad, vad sa han när ni pratade igår? Alltså Han har humor. Det, det, det är ju det, galghumor. Det är, är det som räddar ja. människor. Han var lite bekymrad över alkoholförbudet. Mm. Han hade behövt en, en flaska för att, för att mm. eh, liksom dämpa ångesten. Mm. Men, men annars så, så var han samma trotsiga person som han alltid har varit. Mm. Vi får se. för Ni har ju kontakt. som sagt. Hur länge ja. ni kommer kunna ha kontakt? I det Man hoppas att människor når ut. Tack så länge, Malcolm Nixelius.